Swedish lesson number 24, appointment. Stämma träff. Stämma träff. Stämma träff. Did you miss the bus? Har du missat bussen? Har du missat bussen? Har du missat bussen? I waited for you for half an hour. Jag har väntat en halvtimme på dig. Jag har väntat en halvtimme på dig. Jag har väntat en halvtimme på dig. Don't you have a cell phone with you? Har du ingen mobil med dig? Har du ingen mobil med dig? Har du ingen mobil med dig? Be punctual next time. Var punktlig nästa gång. Var punktlig nästa gång. Var punktlig nästa gång. Take a taxi next time. Ta en taxi nästa gång. Ta en taxi nästa gång. Ta en taxi nästa gång. Take an umbrella with you next time. Ta med dig ett paraply nästa gång. Ta med dig ett paraply nästa gång. Ta med dig ett paraply nästa gång. I have the day off tomorrow. Imorgon är jag ledig. Imorgon är jag ledig. Imorgon är jag ledig. Shall we meet tomorrow? Ska vi träffas imorgon? Ska vi träffas imorgon? Ska vi träffas imorgon? I'm sorry I can't make it tomorrow. Nej, tyvärr. Imorgon går det inte för min del. Nej, tyvärr. Imorgon går det inte för min del. Nej, tyvärr. Imorgon går det inte för min del. Do you already have plans for this weekend? Har du något för dig i slutet av veckan? Har du något för dig i slutet av veckan? Har du något för dig i slutet av veckan? Or do you already have an appointment? Eller har du redan stämt träff med någon? Eller har du redan stämt träff med någon? Eller har du redan stämt träff med någon? I suggest that we meet on the weekend. Jag föreslår att vi ses i slutet av veckan. Jag föreslår att vi ses i slutet av veckan. Jag föreslår att vi ses i slutet av veckan. Shall we have a picnic? Ska vi göra en picnic? Ska vi göra en picnic? Ska vi göra en picnic? Shall we go to the beach? Ska vi åka till stranden? Ska vi åka till stranden? Ska vi åka till stranden? Shall we go to the mountains? Ska vi åka till bergen? Ska vi åka till bergen? Ska vi åka till bergen? I will pick you up at the office. Jag hämtar dig från kontoret. Jag hämtar dig från kontoret. Jag hämtar dig från kontoret. I will pick you up at home. Jag hämtar upp dig hemma. Jag hämtar upp dig hemma. Jag hämtar upp dig hemma. I will pick you up at the bus stop. Jag hämtar dig vid busshållplatsen. Jag hämtar dig vid busshållplatsen. Jag hämtar dig vid busshållplatsen. Thanks for watching the video and see you in the next lesson.